Sådär, då har jag skrivit in lite ytterligare information. Jag ska bestämma hagens sidor om dess area är 180 kvadratmeter. Och Nu får vi också se när vi löser hur långa sidorna är, om jag har ritat den här, uppgift, eller om jag ritat den här hagen på ett Korrekt sätt, eller om den här längden och den längden ska byta plats med varandra. Men för själva uppgiften och för lösningen och för att kunna ge ett svar så spelar inte det någon roll. Eftersom att det här är en skiss. Det här är inte en jättefin figur. Så den skissen används bara för att kunna lösa uppgiften. Så det är ingenting som vi behöver vara oroliga för när vi löser uppgiften. Att nej, nej, nej. Det här var inte den långa sidan. Det här blev den korta sidan och tvärtom. Den är bara till för att hjälpa oss att lösa uppgiften. Så för att kunna lösa den så utgår vi från att arean är 180 kvadratmeter. Alltså den längden multiplicerat med den längden ska bli 180. Så jag har då att x multiplicerat med då 28 minus x är lika med 180. Så då får jag 28 x minus x kvadrat är lika med 180. Jag tar och flyttar över allting på högersidan eftersom att jag vill gärna ha en positiv x kvadrat term. Så jag får addera x kvadrat på båda sidor. Och jag får subtrahera 28x. Då. Så då får jag här då ingenting kvar. Allting har försvunnit. Så jag har kvar x kvadrat minus 28x. Plus 180 är lika med 0. Sen löser jag med pq pekformen. Så då får jag att x är lika med halva den termen i ombytecken. Så det är 14 plus minus. Så blir det 14 i kvadrat minus 180. 14 i kvadrat har jag inte i huvudet. Det är 196. Minus 180 det är 16. Så jag får att x är lika med 14 plus minus roten ur 16. Roten ur 16 det är 4. Va? Så jag får att x är lika med 14 plus minus 4. Sådär, okej. Okay. Då har jag hunnit så långt. så Då är det bara att räkna ut vad xet är och då får jag att x är lika med 14 plus 4 det är 18. Den andra lösningen får jag då 14 minus 4, den är lika med 10. Så att jag får två stycken, två stycken längder här. Okej. Okay. Och då tittar vi. Hur kan det här hänga ihop? Ja, om vi tittar på om x1 är lika med 18. Då är den längden 18. Och den, så här, Om... Nu ska vi se vad det var vi räknade. Längden var x. Om längden är 18 är bredden 28 minus 18. 10 meter. då. Jag kanske ska skriva meter här också för, för längden. Så att, vi inte, så att vi vet vad 18 är för någonting. 18 meter. Är bredden 10 meter? Så om längden är... Och Så tar vi det andra x-värdet. Om längden då är 10 meter. Då är bredden Sätter jag in 10 här, då blir det 28 minus 10. Då får jag 18 meter. Så om längden där är 10, så blir bredden där 18. Så bestäm hagens sidor. Så svar. Sidornas längd är 18 meter och 10 meter. Det spelar alltså ingen roll hur jag har satt upp den här uppgiften. Jag får samma svar oavsett. så Den är 18 meter ena sidan. Den längre sidan är 18 meter och den kortare sidan den är 10 meter. Så.